nu ska jag möta upp Marie och duka upp lite för den kommande grannfesten här i byn. Nej men hej! Hallå! Hej! Har du återhämtat dig från studion? Ja, nästan. Nästan? Ja, jag har inte chocken och slagt än. Nej. Ska vi gå in och duka? Ja, absolut. Hej, vad kul! Nu du! Ja! Vi får ta kaffe och ta tårta och förse er. Hur känner ni varandra? Ja, vi är väl grannar kan man säga. Så mycket vet vi. Nej, men då. Kompisar umgås, har tjejmiddagarna. Har ni känt varandra länge? 25 år. Nej, gud, nu var det. Det är ju inte det. Nej, det är inte äldre än så. Så här. Sån här till dig. 67 648 kronor. Och sen, jag ska gå sämre när det är samma till dig. Tack för det! Det var jättebra. Vad tjockt det var, jättebra. Vi börjar med dig, Sune. Du har vunnit 67 648 kronor. Men du har ju en alldeles egen lott. Har jag en egen? Ja, varsågod. Åh! 270 000. Nu har vi delat ut totalt 1 150 000 kronor här i Strömsund. Och nu ska vi fortsätta fira och äta tårta. Hej då! Hemliga vinsten presenteras av Postkodlotteriet i samarbete med hitta.se.